I veckan gick chefsåklagare Christer Petersson ut med att han snart antingen kommer att lägga ner den 34 år gamla förundersökningen om Palmemordet eller åtala någon för det. Och därför ska vi ta ett rejält grepp om de olika mordteorierna som har figurerat efter skotten på Sveavägen. Och det gör vi såklart med dig, Leif G.W. Persson. God morgon. God morgon. Det handlade ju väldigt mycket om Skandiamannen. Ja, ja, det gjorde ju det. Han är en av drygt 11 000 som har pekats ut som tänkbar gärningsman till mordet på Olof Palme. Så det finns åtskilliga att välja bland. Han dog 2000, han född 34, 66 år gammal. Sannolikt självmord, överdos av mediciner och alkohol. En olycklig och lite udda människa. Han av de där 11 000 drygt som har pekats ut genom åren så har ett par hundra tagit livet av sig. Några har blivit mördade faktiskt. Och mer än 1 000 har dött av de där vanliga naturliga orsakerna. Så att det finns åtskilligt att välja på. Men vad är speciellt för Skandiamannen då? För han figurerade som du sa tidigare. Han är ju aktuell på platsen vid tidpunkten på brottet. Och det är ju ganska få som är. Han är inte ensam om det, men det är ganska få som... Han jobbar nämligen i Skandiahuset och han lämnar sin arbetsplats. Han är anställd där. Han är grafiker, anställd som reklamkonsult. Han lämnar det i den vevan som Palme blir skjuten. Och han dyker upp tidigt i utredningen. Redan inom loppet av några timmar finns han med och som vittne. Men nu utpekas han ju då som gärningsman. Och jag är inte 100 på att det är honom som åklagare Petersson avser. Men det är många som tror det. Ja, det är ju det. Och då är det så. Om man lyckas göra det troligt på ett sätt som nog måste vara väldigt troligt. Och där kan jag bara tänka mig en möjlighet. Nämligen att man kan koppla honom till det vapen som har... officiellt aldrig påträffats, men som är då aktuellt i sammanhanget. Att man alltså har hittat mordet? Ja, att man skulle ha gjort det. Det är den enda chansen jag ser, för att det finns ingen annan väg in. Han har inte efterlämnat några brev, så vitt bekant, där han tar på sig hela. Det skulle för övrigt inte ha räckt, för det är det många som har gjort. Han har inte sagt konstiga saker till närstående. För det är ännu fler som har gjort och det räcker heller inte. Det ska till någonting väldigt påtagligt som binder den här personen till brottet. Hur ska man tolka Peterssons yttrande i övrigt? Ja, sannolikt att han avser att lägga ner det hela. Och det enda avskrivningsgrunden då är att den misstänkta personen är död. Och hur misstänkt ska han vara? Ja, han ska vara så misstänkt så att hade han levt ska Pettersson kunna öppna åtal mot honom. Och då blir det glest, va? Men det som jag fastnade på framförallt med Skandiamannen är ju att det finns ett vittne där på Tunnelgatan som ser mördaren. Ja, det är riktigt. Och han är ganska säker på att det är Skandiamannen han ser. Det är jag inte enig om. Han säger att möjligen kan det vara så, men däremot så har han en tidigare bekantskap med Christer Pettersson. Och honom skakar han bara på huvudet åt. Och det gör han i hela utredningen faktiskt. Men vad han har sett och så vidare. Skandiamannen påstår att han har, så fort han har kollat det där med Palmes hälsotillstånd som är mindre tillfredsställande, då springer han efter gärningsmannen. När han har fått den här flyktriktningen anvisad för sig. Så därav att han har varit jag, nej, jag har svårt för Engström av två skäl. Han ger mig inte rätt känsla. Det är en magkänsla jag har. Jag tror inte han har det där i sig. Han har inte det som krävs för att kunna göra det här. Och det andra är att jag får inte ihop hans tider riktigt i samband med gärningen. Ja, det finns en lucka där mellan 21 och 23. Jag tycker han kommer in i det här alldeles för sent. Mm. Och han träder ju själv fram ganska omgående, va? Och sen blir han då sur för att polisen inte tar honom på stort allvar och sådär. Men han är ju aldrig kollad och avförd som tänkbar gärningsman, och det är ju en brist då. Mm. Så om det är Engström som Petersson syftar på, så anser du att man måste ha någonting som knyter honom till brottet rejält? Det finns många alternativ. Alltså. Mm. Jag kan räkna upp ett halvdussin som alternativ som har många av de där egenskaperna som...
som Engström tillvitas och som personer känns bättre för dem i den meningen att de också har det där i sig som gör att du kan göra något sånt här. Vilket jag tror att Engström saknar. Och din magkänsla, Leif, den har vi ju lärt oss. Din magkänsla har vi ju lärt oss att lita på. 8 gånger av 10 så stämmer det. Ja. Har jag fel här så då vill jag nog ha någonting väldigt påtagligt. Och då blir jag naturligtvis glad, för då får man lära sig en del nytt. Så ska man se på det. Det finns ju många olika teorier om vem som mördade Palme. Holmer kallar ju dem där för spår, och det är ju en konstigt ordval. För inom det här sammanhanget så det är någonting mycket påtagligt kriminaltekniskt, som fingeravtryck och fotspår och sådana där saker. Va? Ska vi prata lite om det som kallas... Det han pratar om som spår, det är arbetshypoteser. Och den första som åker in i det här sammanhanget är en man som i media kallas för 33-åringen. Han blir så småningom mördad faktiskt borta i USA. Det finns fortfarande poliser som tror stenhårt på att det var han som gjorde det. Han finns nämligen i närområdet vid tidpunkten för brottet. Han har betett sig konstigt i anslutning till brottet och han är känd Palmehatare och så vidare. Han avförs så småningom. Han frihetsberövas den 12 mars. En och en halv månad efter brottet ungefär, och sen sitter han någon vecka och sen så släpps han. Men så rullar det igång. Vad gör man efter det? Ja, då är det kurdspåret. Ja, vad var det för spår? Ja, det är säkerhetspolisen som har sålt in till utredarna. Vid den här tiden så fanns det en radikal grupp inom bland kurder som hette PKK. Och stred för ett fritt Kurdistan. Ja, just det. Och de hade för vana att skjuta folk som de upplevde hade svikit dem. Varför de ska skjuta just Palme är ett stort sakligt mysterium. Han var ganska uppskattad bland den kurdiska minoriteten genom sin inställning i sådana här flyktingfrågor och liknande. Men det är Holmers stora grej, kurdspåret. Och det leder så småningom under hösten här till ett stort antal frihetsberövanden. Och det blir också den konkreta orsaken till att man avlägsnar Holmer från utredningen. Vilket sker i början på nästa år, knappt ett år efter mordet. Så är han historia och ersätts av andra. Så det här fick ganska stora följder för utredningen? Ja, det vill jag påstå. Och det är många som tror på kurdspåret fortfarande också. Man kan säga så här, de här poliser som genom året har jobbat med Palmeutredningen, de brukar vara varma anhängare av just det som de har jobbat med. Va? Närmare 3 år efter gärningen så dyker upp en annan person. Och han är den mest misstänkta av alla historiskt, och det är Christer Pettersson. Den enda som har fällts och friats. Ja, just det. Han fälls i tingsrätten på Lisbets vittnesmål, kan man säga. I övrigt så har man inget påtagligt på honom. Han döms mot sitt nekande och sen överklagas det till hovrätten, och där blir han frikänd. Ja. Ja, ska vi prata om just Lisbets vittnesmål? Det gick till på ett ganska anmärkningsvärt sätt. Ja, precis. Ja. Det är ju inte så att hon... Det är en sån här... En videokonfrontation som hon får titta på, där man har filmat ett antal figuranter. Våra Pettersson är en. De andra är poliser och brandmän. Han sticker onekligen ut genom sin exteriör. Och sen innan hon tittar på det här så har hon då av åklagaren fått veta att den här personen som de misstänker, han är alkoholist. Och då säger Lisbeth så här, vilket har tagit som en bekräftelse, att det ser man ju direkt vem som är alkoholist. Det är så hon säger, va? Och sen har det utpekandet har då ifrågasatt. Men när hon vittnar i både tingsrätten och hovrätten, då är mycket tydlig med att det är Pettersson som hon har sett. Lisbeth är numera död. Så att i den meningen så utgör hon ingen oöverstiglig stötesten, om man nu ska driva åtal eller mot någon annan eller anklaga den. Den är i så fall död för det här brottet. Men efter den friande domen mot Christer Pettersson så antyder han ju flertalet gånger att han mördade Palme. Det var hans födkrok i livet. Jag har ju träffat Pettersson flera gånger och vi har pratat om det här. Och då frågade jag honom, så berätta för mig Christer om det var du. Och då sa han, oss emellan.
förutsatt att jag inte berättar för någon annan, vilket jag nu gör. För att så hade han inte mördat Palme. Och han sa bland annat någonting som jag tyckte var jävligt konstigt. Han tyckte bra om Palmesson, och det kan jag möjligen köpa. Han tyckte bra och illa om högst varierad krets av mänskligheten. Men så sen så här, och jag är ganska säker på att Palme tyckte bra om sådana som jag. Och det har jag då väldigt svårt att ta till mig. Va? Men han gjorde ett äkta intryck. Vi gjorde en lögndetektortest på honom som han klarade med glans på temat att han var oskyldig. Så men du är helt övertygad då, här? Ja, då säger han, det här får stanna mellan oss. För att de enda pengar jag tjänar, de tjänar jag på att tillräckligt många tror att jag faktiskt har mördat Palme. Och han hade ju gått på Kalle Flygares teaterskola och sådär, så han var ju inte främmande för den biten av mänskliga kontakter. Så du är helt övertygad om att det nej, är inte han som... Nej, jag får inte till honom heller faktiskt. Och sen har det kommit och gått spår, och många av dem har haft utländsk anknytning och handlat om storpolitiska frågor som konflikten mellan Iran och Irak, Indien och Pakistan, Sydafrikaspåret och så vidare. Mm. Och så har vi det här polisspåret. Det var väl egentligen olika spår, va? Ja, det är olika beroende på man betraktar. Till en början så riktades det mot en ganska brunfärgad andel av poliskåren som jobbade på Norrmalm i city, och bland de första patruller som kommer till platsen, vilket de ju ska göra, hade de inte dykt upp hade det varit konstigt. De jobbar just på de här piketavdelningarna vid Norrmalm och Södermalm, och de är där ganska omgående och deltar i jakten på gärningsmannen, och det var det första polisspåret. Vad ska vi kalla det för, nazistanstuckna, palmehatande poliser på gräsrotsnivå då, som skulle ha skjutit Palme. Ja, hur var stämningen inom polisen vid den här tiden? Det gjordes ett år innan Palme blev skjuten, så för det här påtalades, det var ganska känt. Och jag var själv involverad i det. Då gjorde säkerhetspolisen en kartläggning av hur det stod till med de politiska preferenserna inom Stockholmspolisen. Och det var en ganska skrämmande läsning. Mm. Och Palme läste den rapporten och han var ganska skakad faktiskt. Men det har aldrig dykt upp något konkret som har kunnat fästa någon av de här utpekade polismännen till mordet på Palme. Och nu före sommaren så kommer Petersson med besked. Vad tror du kommer hända, Leif? Ja, för det första så tror jag att han kommer att skriva av ärendet med hänvisning till att gärningsmannen är död. Och om det inte är självmord som han avser att begå... För han har för mig gjort ett både balanserat och vettigt intryck. Och då måste han ha något väldigt påtagligt som kan övertyga folk. Va? Mordvapnet till exempel? Exempelvis. Han ska ha ett spår i den traditionella meningen. Någonting kriminaltekniskt som han har hittat, som ingen annan har hittat före honom. Som binder den här utpekade personen till gärningen. Och då blir det plötsligt väldigt tunt med tanke på det bevisunderlag som finns. Va? Men det är klart att det är spännande. Hasse Holmér, första förundersökningsledaren, han gick ju hela tiden ut och lovade upplösningar. Va? Det skulle komma till sportlovet och sen till påsklovet och sen när barnen gick på sommarlov och så vidare. Och det slutar som sagt med att han får sparken. Om inte Pettersson kan leverera så behöver man ju inte ha några större dubier om hans fortsatta karriär. Ja, vi får se före sommaren som sagt. Nej, men så vet vi. Jag vet inte. Jag har ett gott intryck av Karl. Mm. Tack snälla Leif, du brukar ha rätt.